Den här filmen var från 1939. Närmast i TV2 ska det bli söndagskonsert med Bamberger Symfoniker. Och det pågår fram till 16:50 ungefär. Och därefter gör vi ett sändningsuppehåll fram till barnprogrammen 17:30. Då blir det först Svenska Sesam med Lill Lindfors, Magnus Härenstam och Muppar. Klockan 18 handlar det om barn på 30-talet för en liten snuvas skull. 18:35, Finsk i Sverige, om vad det innebär för en människas psykiska utveckling att bli berövad möjligheter att skaffa sig ett fungerande språk. Klockan 19 visar vi en kortfilm om hur en sällsynt överklasshobby ledde till en av de få dokumentära färgfilmsskildringarna av krigets vardag i England. Vi får då se lite av Rosie Newmans smalfilmer. 19:30, Rapport. Och klockan 20, ett avsnitt av den amerikanska komediserien Barney Miller. 20:25, 5 minuter från kulturredaktionen. Den blomstertid nu kommer. 20:30, Spottspegeln. Och kvällen avslutas klockan 21 med engelsk långfilm från 1962. Lolita i regi av Stanley Kubrick. God middag. Den här söndagseftermiddagen ska vi stifta bekantskap med en orkester som har rik traditionsbakgrund men som ändå inte har funnits så länge. Det är fråga om Bamberger Symfoniker som bildades 1946 huvudsakligen av tyska musiker som tidigare hade arbetat i Tjeckoslovakien. Och den här orkesterns nuvarande ledare är skotten James Lochren som till vardags är chefsdirigent för Englands äldsta orkester, Halley-orkestern i Manchester. Om inte det här namnet säger er så mycket så tror jag nog att ni kommer att känna igen Lochren, om inte annat så ifrån den uppsluppna Last Night of the Proms som vi här i tvåan sände i början av oktober månad. Idag ska vi bjudas på ett omväxlande program. Det blir musik av Hector Berlioz, av Max Bruch och av Gioachino Rossini och Ottorino Respighi. Berlioz overtyr till Korsaren ska få inleda och det är musik som Berlioz påbörjade 1831 efter att så smått ha börjat hämta sig efter en uppslagen förlovning. Det här är synnerligen rättfram och rätlinje musik. Den är väl kanske till och med enklare uppbyggd än många av Berlioz övriga overtyrer. Den här melodin flyter lugnt och stilla fram, stöttad av det pålitliga och typiska berlioska mässingsblåset. Och efter den overtyren följer Max Bruchs violinkonsert ifrån 1866. Och den violinkonserten är väl i stort sett tyvärr vad som idag spelas av denne gravt underskattade tonsättare. Men han delade i stort sett bara ödet med många andra att hamna i slagskuggan av den tidens stora Mendelssohn och Ludwig Spohr. Vid första påseendet verkar den här konserten vara uppbyggd som ett rent virtuosstycke, men det är det nu inte, utan det är ett genomarbetat och i många stycken ganska nyskapande verk. Till exempel så är första satsen inte en traditionell sonat utan ett komplicerat preludium som leder direkt över i den långsamma adagiosatsen som för övrigt är, anser många, ett av violinlitteraturens absolut skönaste stycken. Den här konserten skulle dessutom aldrig kunna ha något annat instrument i solostämman än just violinen, för den är mycket, om uttrycket tillåter, violinistiskt uppbyggd. Bruch la inte heller till de för tiden vanliga utdragna solokadanserna på slutet, utan den här konserten slutar i högt tempo och med stor kraft. Och den är krävande. Vår solist heter Ulf Hölscher. Den här söndagskonserten avslutas så med ett utdrag ur Den förtrollade butiken som är musik från 1919 av Ottorino Respighi efter en samling småstycken som Rossini skrev kallade Synder på gamla dar. Och det är inte alldeles utan orsak, för Rossini skrev en del på sin ålders höst då han satt gammal och pensionerad i Paris.
Men det var mest småstycken som var avsedda att framföras i privata, slutna sällskap. Rossinis landsman Respighi fick under första världskriget påhälsning av den store ballettimpresarion Diaghilev, som önskade få Rossinis musik omarbetad till att passa en ballett som han tänkte kalla den förtrollade butiken. Och resultatet blev lekfull musik som beskriver en fantastisk leksaksaffär där dockor och allehanda mekaniska leksaker får liv om natten. Men James Lochren och Bamberger symfoniker ska alltså inleda med Berlioz-ouvertyr till Korsaren.